Hello everyone, I hope you're doing well. Okej, så vad är vi och besöker för någonting idag då? Mackmyra Whiskey B. Yeah, so we are visiting the Swedish biggest whiskey brand and we're gonna see a little bit what they are doing here today. Me and my father was invited to visit the Swedish whiskey maker Mackmyra in their distillery close to Mackmyra village. Here they have the capacity to make 1.8 million bottles of whiskey per year. The distillery is built like a tower so that gravitation can help take the malt through the different steps of making whiskey. Okay, so this is actually the first step for making whiskey, and what we have here is a mill, and inside of the mill there will come malt, and then the mill will grind the malt so it will become grist. The grist is then mixed with hot water to create sweet wort. Hello. Cheers. Cheers. Det var ganska gott faktiskt. Vi känner ju den här sötman, lite nästan honungssötman, men man känner ändå som kornet kommer fram. In this room, 20 kg of yeast is added to the sweet wort to start the fermentation process, and then it will be left for fermentation for 4 days at around 20 degrees. Är det jäst eller för fullt? Är det jäsning på G? Ja. Okay. It's time for the spirit to be distilled, so this is the heart of the distillery, the pot stills. In the low wine pot still, the alcohol percentage is about 25%, and after distillation, the alcohol percentage is raised up to about 70%. Huvudet är väldigt alkoholstarkt. Okay. Hjärtat är där man vill åt, för det innehåller lagom mängd alkohol. Och svansen är för svagt, för liten alkoholhalt. Bra jobbat! Då blir det dåliga ämnen som följer med. One very important step is to decide when to stop the flow of the spirit so that the tail doesn't make it into the finished product. This has to be done manually by smelling the spirit and deciding when it's time to close the lever. Today, my father had the honor of turning the lever. Ja, du blir ansvarig för Mackmyras produktion idag då? Jajamän. Hur känns det då? Det är jag som slår över kranen. Det känns bra. Okej, ja, vad bra. Jag vill lita på det. Spännande. De litar på det. Är det läge? Yes. Bra jobbat! Now we have seen how the spirit is made, but how does it become whiskey? Actually, it needs to be stored in a wooden cask for at least 3 years to get the color and taste we associate with whiskey. One really interesting thing about Mackmyra is that it's located, as you can see, in the middle of the forest, and right now we are taking a walk to their storage that is also in the middle of the forest, so it's gonna be very interesting to see where they are actually storing their whiskey. Down in the whiskey storage now, and this is that you can actually buy your own 30-liter cask of whiskey, and in that case you can like choose what style of cask that you want, what style of whiskey, and maybe, for example, they have a very typical Swedish one which had cloudberry wine in it before, so this will of course affect the taste of the whiskey. So I think for me this is something very interesting. If I continue to drink a lot of whiskey, I think maybe I will also buy a cask one day. Det doftar whisky. Ja, lite vanilj. Citrusfrukt typ. Det smakar lite toffee. Lite mer än det. Ja. Nu försvann den här citrus. Nu gick det över i något annat. Jag tyckte inte den var mjukare. Nej. Bättre innan. Jag tyckte den var god. Lättsam. Ja. Ja, lite päron. Vanilj.
Jag tyckte det var mycket kolasmak i den. So the whiskey we are going to try now is called Intelligence, and this one is actually really cool because it's made with the use of artificial intelligence. Mackmyra has used all of the different kind of casks and the different recipes, and also including their review for different kind of whiskey, and with all of this information they have let a computer make kind of like the ultimate whiskey. Den här doftar mycket mjukare känns det som. Den andra är riktigt, den är så häftig, man känner direkt att det här är en stark whisky. Jag tänker på tallar, kåda, typ kära eller något sånt. Jag tyckte den här var mycket mjukare än den andra. Men jag tycker också när man börjar dricka den smakar också lite sött. Inte så gräddkola som den andra, men det är också någonting lite sött i den. En annan typ av sötma. Ja, jag tyckte den här smakar mer vanilj än den andra. Lite sött och vanilj tyckte jag. Kan man säga att den också är lite pepprig, eller? Men hon sa det är svenska ekfat alltså. Ja. Den var lite väl... Det känns som att den var väldigt pepprig och den stannar kvar väldigt lång tid. Det kanske man tycker om mer om man är mer van än vad jag är. Men jag tyckte den första var bäst. Vad tycker du? Den är kärvare på något vis. Ja. Nej, jag tycker det var en väldigt intressant... 3 intressanta sorter. För min del, jag tycker, det är väl för att jag är nybörjare, men jag tyckte att brukswhisky är min favorit. Om man ska köpa en flaska så ska jag köpa den. Och det jag gillar i den var att det smakar lite smörkola. Det är någonting med den känns så stark och god när man tar den, när man börjar med den. Jag tycker det var en väldigt intressant, 3 intressanta sorter. Ja. Jag tyckte brukswhisky var väldigt intressant. Ek. Ja. Den var också, den var pepprig och stark. Ja. Och smaken satt kvar länge. Exklusiv kändes den som. If you guys want to try only the one whiskey today from Mackmyra, I totally recommend Bruks whiskey. And the really interesting thing is that this you can actually also buy in Taiwan. Mackmyra has whiskey tasting in Taiwan, and also in a few different stores in Taiwan you can also buy this whiskey. If you go to Nine Group and buy 1 bottle of Mackmyra, they will actually gift you a flask if you say that you come from my video. I want to say a big thanks. Tack så mycket för att du följde med idag. And thank you so much for watching today's video. And if you want, you can leave a comment or subscribe to my channel. Thank you so much for watching. See you all next time. Bye bye.